Första låten i Degerfors Folkets hus 1962 skulle stå här och spela för er 50 år sedan. Det är fantastiskt. Det skulle man göra. Jag kommer att tänka på killen som kom fram till mig efter en spelning jag hade haft på Gränsö slott i Västervik. Han sa: vet du vad som är det bästa med ESD? Det är inget krångel, det är raka rör. Precis så ska vi ha nu. Inget krångel, raka rör. Så spänn fast säkerhetsbältena, för nu kör vi! Wow! Tror du att jag you
Folkets park uppe i Kramfors. Parken där ligger på en kulle och där uppe på kullen ligger det en rotunda. Och vi förberedde kvällen och jag stod och grejade lite med min saxofon. När jag hör knattret från en moped ner i backen. Och uppför backen kommer en kille, typiskt klädd i 70-tals jeans, lite långhårig. Sladdar till framför rotundan. Reser upp mopeden på stället och kliver in i rotundan och stirrar på mig. Säger inte ett ord. Tittar bara rakt upp och ner. Det är nästan lite vilda västernstämning sådär. Snurrar lite grann sådär. Men plötsligt så utbrister han. Hörru, spela en blues för att höra om du kan. Nu säger jag likadant till dig. Hörru, spela en blues för att höra om du kan. Bara säga en sak, när vi kom hit tidigare idag, då hade vi problem. Vi hade väldiga problem när vi kom hit. Vi visste inte vilka låtar vi skulle spela. Därför avbrottet nu. Vi kunde inte bestämma oss vilka av våra låtar vi skulle spela. Vi har gjort över 800 låtar på skiva. 90, ja det är sant, tack. Och över 90 låtar har legat på olika topplistor, förstår ni. På Svensktoppen, på topplistan, på 10 topp. Kvällstoppen. Och då räknar jag ut det. Räknar man 3 minuter per låt gånger 90, 270 minuter. Så ungefär 8:45 kväll är vi klara. Är ni med på det? Vilken är det? Nej, men vi, det var faktiskt så att det är väldigt många som har önskat låtar. Så vi sa så här. Vi kör ett medley av de låtar som vi har gjort på skiva genom åren. Vi börjar med 2 steg fram och 1 tillbaka, grabbar. Får vi ett bra tempo här. 2 steg fram och 1 tillbaka. Det verkar nästan ha blivit min melodi. 2 steg fram och 1 tillbaka. Men jag står kvar när de andra går. Jag står kvar när de andra går. Jag står kvar när de andra går. Du har en annan vid att skrona än i Växjö. Och du som sa jag var den enda, men man lär sig sina läxor. Du har någon vid att skrona och en till i Östersund. Här har du inget mer att hämta. Du kan dra dit med. Vi ska din namn, vi ska din namn. Säg mig vem du är, säg mig vem du är. Och att det är som du har kär. Ta min namn, ta min namn. Vi ska din namn, vi ska din namn. Säg mig vem du är, säg mig vem du är. Och att det är som du har kär. Kan inte du sjunga låten? Hallå Mary Lou. Hör på mig, varenda kar är så förtjust i dig. Men jag, Mary Lou, jag älskar dig. Så hallå, Mary Lou, kom till mig. Varenda är du.
Ja, vilken källa till glädje musiken är. Men ibland så tar livet vägar man inte riktigt har tänkt sig. Nej, det är så att när vi startade bandet för 50 år sedan, då var vi tre bröder. Det var Sten och jag och det var storebror Per. Och Per, han gick bort för 1,5 år sedan. Och hans önskan var att Alexander skulle ta hand om basen. Och det har du gjort, Alexander. Little.
tänkte jag att jag skulle gå och slå mig ner och Sture-Åke en stund. För jag tänkte nämligen sitta där vid sidan av dig och njuta. Vi ska nämligen njuta av Mickes gitarrsolo nu. En skön låt som heter Walk Right In. Hit it, Micke! Wow! Jättestor på 60-talet med Joanna Eddy, The Twanging Guitar. Det var Micke som spelade 60-talet. Så 60-talet, kommer ni ihåg det förresten? Hur det var då? Allting var bara framåt och uppåt och bra och nylonskjortor och... Det var en tv-kanal. Man slapp och sitta och sappa så här. Hyrans hörna. Ja. Per Oskarsson, kassongmannen. Förresten, apropå 60-tal, kommer ni ihåg en liten visa som vi gjorde som heter Grinslanten? Gör ni det? Sjunger ni med om jag sjunger lite före? Ge oss en introduktion där vi får höra. Det var sommar och sol, lilla Lena var glad att få komma till stranden och ta sig ett bad. Och hon skyndade ned som en lätt liten hint, men fick stanna, vad fanns det där? Det fanns över. En låt som är hämtad från vår senaste serie. Det finns både nya låtar och gamla låtar. Det finns alla typer av låtar. Jättebra låtar. Så ska det vara. Jag ska berätta för er bara. Som vanligt så är det ju så att vi kommer att stå här nere vid sidan av scenen. Va? Ja, de kommer att stå där nere och sälja den. Jag säger det. Och så kommer vi ner där och träffar er så att säga där nere. Och det fina med det här, det är ju då att ni kan köpa det för årets jubileumspris, 120 kronor!
Så är... Ja, hörni ni. Och som en service som Sten nämnde så kommer han att gå dit ner och signera skivan för er som inte redan har skivan. Och då kostar den bara 100. Tyckte du att du var rolig nu? Okej, då säger vi väl 100 då. 100 igen, så är det. Jo, vi skulle ta en bit från den där skivan, sa du. Va? Så här, den här skivan innehåller alltså en väl... Va? Ska vi dela ut den här? Är det någon som vill ha den? Detta går åt helst. Det säger du. Du kan ta den. Det är klart att jag ska dela ut den här. Jag ska ge den till en människa här i publiken. Till tusen. Vad sa du? 79 år och jag fyllde 60. Var i gruve. I gruvehallen. Och hälsa på dig. Jag var i 60 och då i 79. En stor applåd! Wow! Vad heter du? Astrid. Åh, vad härligt det är. Du, tänk att vi har historien tillsammans, va? Vi har en historia tillsammans. Vi hälsade på i hand då. Härligt. Välkommen till Malung. Jo, vi ska ta en bit som Gunde Johansson har skrivit. Ni kan Gundes låtar, va? Gunde Johansson, han har skrivit... Ni vet, han var ju ofta känd som en väldigt glad spelvink. Men han hade också en allvarlig sida, nämligen att han brydde sig om sina medmänniskor. Så han reste ofta runt där hemma i Hälleforstrakten och hälsade på människor som inte hade det så lätt. En dag så kom han till en familj som hade så många barn som 8 stycken och den 9:e var på gång. Och då undrar ju naturligtvis Gunde och frågar mannen i huset, blir det inte väldigt dyrt det här med så många barn? Nej, sa mannen, vi gör dem själva. Nu sjunger vi tillsammans, hörni, allihopa i Torparvisa. Kör hårt! Alexander, allihopa!
eller står varma blå, vill ni höra mera? Det får ni inte! Jo då, en låt till, kör! Ska vi ha en låt till? Ja, men, de vill ju höra den här låten. Den kan till och med jag. Jag tror den heter Margareta. Kan vi inte få höra mig sjunga? Jo, men så. Får vi en bra introduktion, grabbar, så kör vi Jag vill vara din Margareta. Får vi höra den? Tur och parkeringen och det står folk där uppe på balkongen. Ja, överallt. Fantastiskt. Det här är... Ja, jag ryser i hela kroppen när jag får se det. Vill du höra en historia? Ja, okej. Jag kan ta en liten fin. Det var en dam som stod där hemma naken och speglade sig och tittade på sig i spegeln och säger gubben: men vad gör du för någonting? Så? Jo, min läkare, han sa att jag hade bröst precis som en 25-åring, sa han. Jaha, så. Han sa ingenting om det där 50-åriga arslet som du drar på. Nej du, vi pratar ingenting om dig.